För enkla uttrycken, vi är A, så har vi 8y, suttar med 3z. Vi behöver inte tänka på det, men däremot här måste vi tänka på negativt här. Före parentesen, så vi har negativ 6y, negativ negativ blir positiv 5z. Sen förenklar vi, 8y, suttar med 6y är 2y, sen negativ 3z är därmed 5z är ju positiv 2z. B. Då har vi 6x. Och det är positiv före, så adderar vi bara. Och sen subtraherar igen. Och sen negativ 4x där i sista. Då har vi 7x subtraherar med 4x är ju 3x. Subtraherar med 3. C. Då har vi 7 av först. Men nu har vi negativ. Före parentesen så vi har negativ 2a. Vi måste multiplicera in. Och sen negativ b. Sen vi har positiv. Så struntar vi e parenteserna. Bara bli av med den. Då har vi 7a. Så tar jag med 2a är ju 5a. Addar med a. Det är 6a. Sen negativ b, subtraherar med 3b är negativ 4b. D. Så har vi 3y. Och sen har vi den här negativa. Före parentesen så har vi negativ 2. Och sen negativ negativ blir det positiv i. Addar med 2y, subtraherar med 1. Så vi tänker på alla y, så 3 i addar med 1i, addar med 2i är ju 6i. Sen negativ 2 minus 1 är ju negativ